God morgon! Idag en ny härlig sol idag i Florida och det är en spännande dag för jag och Mille ska åka till West Palm Beach som är ungefär 30 minuter härifrån för att gå på Liverpool supporterträff med West Palm Beach supporterorganisation där. Det ska bli riktigt kul att se hur supporterträffar i USA är. Så vi ska köra dit nu. Är du taggad? Ja, hoppas de vinner. Ja, fan, Everton alltså, det kan man inte förlora mot. Nu kör vi! Ja, vi kommer fram. Vi tror vi har hittat baren vi ska vara på också. Vi har kommit hit till den officiella supporterbaren och det ser riktigt lovande ut här. Riktigt mysig bar med massa Liverpool-grejer upphängda överallt. Riktigt häftigt här. Patrick! Det skulle varit så här hemma i Växjö också. Ja. Så vi har precis kommit tillbaka till Deerfield Beach efter att ha varit på den supporterträffen under större delen av dagen borta i Lake Worth. Och jäkla vilken upplevelse. Så jäkla schyssta människor, grym atmosfär. Liverpool vann matchen mot Everton, det är det viktigaste. Men shit vilka schyssta människor. Och det var trots att det här var liksom en match klockan 11 på förmiddagen en söndag i FA-cupen så kom det, ja det var nog närmare 100 pass på träffen. Galet trevlig upplevelse. Och nästa gång Liverpool spelar via Florida så vet jag vad jag kommer åka kolla matchen. Det blir borta Lake Worth med alla andra Liverpool-supporters. Jag trodde inte att det skulle vara så här mycket Liverpool-supporters i West Palm Beach-området. Det kom faktiskt som en chock. Så att riktigt, riktigt bra dag. Dessutom så var de så schyssta så att de gav oss denna tröjan. Deras officiella tröja. Riktigt nice. Och så här ser baksidan ut. Jag tycker den här loggan är riktigt häftigt med palmträden som pekar ner. Vi har kommit till ett ställe som heter Gumbo Limbo Nature Center. Och det de gör här är att de föder upp sköldpaddor. Så vi ska gå och kolla på detta.
sköldpaddor som har blivit skadade. Och sen släpper du ut dem när de typ har lärt. Och det kan man läsa på de här olika skyltarna. Ikväll är våran sista kväll här i Florida och imorgon flyger vi hem till Sverige igen. Så nu ska vi gå ut och käka på en av våra absoluta favoritrestauranger här i Deerfield Beach som heter Flanagan's. Där de har grym fisk, grym skaldjur, grymma hamburgare, grymma, alltså allt är skitgott där. Så att vi ska gå dit här nu. Dessutom är det min födelsedag imorgon så vi ska fira imorgon. Thank you.